Redo? Är du redo? Jajamän. Kameran är igång också. Du är moviesbara. Ja. Du har lite kaffe. Så. Det är osäkert. Du sköt det med fingerblomman, ja. Så lätt trycket på bössan man kan använda fingerblomman. Mm. Hur känns det trycket? Jag tror det känns jättebra. Ja. Så. Jag tittade vid pipan och man hann inte se kulan. Nej. Ta en, ska du ha en bit till? Ja, tack. Tack så mycket.